Nej, jag är för fan ingen jämte. Nej. Filma lite. Bra. Mm, touch and go. Nu har vi inga såna här dubbar eller vad heter det? Nej, isdubbar nej. Men det är ju ingen fara va? Det här är ju Nej. 35 och 32. Oj. Ja. Och var den ett. Det var den även om man är 40 då. Det kommer. Jaha, vi vrida på. Jäkla. Är det lagom nära? Ja. Var det inte på? Där du. Där är han. Eller han. Det där kom. Något som flög bort liksom. Mm-hmm. Eller? Ja. Här får man jaga. Ja. Och här ska det inte gå så fort. Jag tror still. Ja. Ja, vi. Thank you.
laddningar. Ja, nu är det. Oh no. Oj. Oj då. Oj, varmt. Ja, det är ett batteri som jag ser upp också. Ja, den är varm också. Det är batteriet varmt. Ja, det blir varmt. Lite grann. Det lär det ju bli. Redan när du sa. Ja, jävlar. Ja. Ja, titta. Jo, visst. Det är varmt. Det är så. Så där blir det då. Nej då, så det är kul att det är. Det var en 25-mark. Han är ju väldigt bra att göra sådär. Ja. Det där gör man. Han dyker. Man trycker dyk varje gång man ligger upp och ner. Ja. Ja, det går ju på ner. Ska vi spinna då? Går det? Jag vet inte om batteriet pallade. Det andra batteriet pallar ju. Det här är ju pallar jag stänger av. Oj, jädra. Nu rör det mig igen. Han störtar. Snyggt, snyggt. Touch and go. Han störtar uppåt igen. Hörde du Tobbe, du störtar uppåt. Nej, plan ut det. Ja. Nu gasar vi. Och sen går vi tillbaka. Det blåser. Ja, det var omöjligt. Men är det blåsten som gör det? Nej, just nej, det är klart. Hjulet tankte i någonting. Ja, det är det. Flyga till blåsen. Okej, okay, gasa lite hit. Han kommer till mig? Ja. Oh, jävlar, jävlar. Ja. Det gick bra. Oj.